Mattias är en av många amatörfotografer i Norrköping. Kanske känner du honom bäst ifrån hans företag, MO-foto, som han har drivit i närmare 7 år, men som sedan sista mars 2016 av egen vilja har avvecklat. Till vardags arbetar Mattias på en kommunal daglig verksamhet där han lär ut fotografering för personer med funktionshinder. På fritiden går det ut till familjen, fotografering och en hel del cirkus. I den här filmen ska vi ta reda på mer om Mattias och hur han ser på sitt fotograferande. Min och Mattias gemensamma resa har börjat på Arbetets museum med fotoutställningen Två världar möts, funktionsfördelar. Men idag så gör jag en dokumentärfilm om Mattias fotograferande. Och min första fråga till dig är, vad är foto för dig? Det första är att dokumentera. Det jag upplever som fint, fult, spännande, intressant eller viktigt. Den andra anledningen är egentligen reflektera. Eller kanske reagera. Att få betraktaren av bilden att få alternativa synsätt. Det finns många som säger att Norrköping är sönderfotat. Var ligger utmaningen? Det är fler delar i det där. Dels blir vi matade med bilder varje dag via Facebook och sociala medier och tv och tidningar och så vidare. Som där bilderna ofta är manipulerade. Alltså att man har lagt till effekter efteråt för att förbättra sin bild helt enkelt. Och det i sin tur tror jag gör att när sen jag går ner här och vill fota en bild på samma motiv så ser det inte alls ut som den bilden man har sett kanske. Är ute och går här som turist eller boende i Norrköping och går rätt upp och ner och ser det här fantastiska huset och så knäpper du en bild. Plipp, det är precis så som alla ser den. Så att utmaningen ligger precis som du säger att hitta alternativa utmaningar. Är det lite snett uppifrån? Är det att lägga sig ner på marken? Eller ska jag helt enkelt vinkla min kamera? Eller ja, alltså hitta alternativ egentligen till och som bara ut och går rätt upp och ner. Dels så har jag en fotoskola på min hemsida som man kan ladda ner helt gratis. Den kan man använda både i datorn och i mobilen eller plattan för den är i pdf-form. Så det kan jag rekommendera. Det finns en massa information, både teori och praktiska övningar. Det första är naturbilder, sen har vi nakenfotografering och konsertfotografering. När det gäller djur och natur så anser jag att det är av största vikt att visa på den mångfald som finns och den otroligt vackra och superviktiga miljön som vi har omkring oss. Det är kanske ingen självklarhet idag, men det är ju faktiskt utav naturen som vi får både luft och vatten och mat. Det kanske låter fånigt, men att publicera naturbilder inger hopp och är för mig ett sätt att ge uppmärksamhet till något som är jätteviktigt, som till varje pris måste bevaras och värnas om.
idag är vi vid Älgsjön. En av dem. Jag vet faktiskt inte vilken som är vilken, men Älgsjön är det i alla fall. Otroligt fin kväll alltså. Ja, vi ser ju att vattnet nästan är helt spikerblankt. Nu var det lite vind, men det är inte mycket. Nej, fantastiskt. Jo, du har ju på ett makroobjektiv, eller? Mm, stämmer. Och då funderar jag på sådär makro, vad fotar man när man har ett sånt objektiv på? Mm. Det är ju väldigt individuellt så, men makro är ju alltså för närbilder helt enkelt. Sen vad man väljer att fota för närbilder, det kan ju vara allt ifrån ögon, detaljer på en kropp, vad vet jag, till natur. Och det är det jag använder det till, kan jag säga. Växter, insekter, svampar. Alltså man har ju sett sådana här extrema närbilder, makrobilder på typ ett öga på en fluga eller en getings öga eller sådär bara. Precis. Är det tack vare ett sånt där objektiv som man får sig nära? Exakt, närbilder? Det kan det vara. Det finns ju oändligt med hjälpmedel alltså och tillbehör till kameror. Mellan ringar och bälgar och så vidare som gör att man kommer ännu närmare. Det här är väl främst kanske för att få men en insekt i sig, en hel geting relativt nära. Däremot om man bara ska fokusera på ett öga så räcker det väl inte riktigt till kanske. Det är på något sätt en helt ny värld som man kanske inte har sett förut. Mm. Alla har vi ju sett getingar självklart och skalbaggar och spindlar och vad det än kan vara. Men när man går så nära som det blir med det här så det blir ju ännu närmare så att säga. Om man ser detaljer, alltså jaha, har en spindel håriga ben? Ja men du vet. Mm. Så att det hjälper ju betraktaren av bilden att komma nära ett objekt som man kanske inte gör i vanliga fall. Så. Alltså man kan väl säga att man öppnar en helt ny värld för det mänskliga ögat som man inte visste fanns kanske. Ja men lite så. Mm. Och som alla inte i alla fall har tillgång till annars. Så. Ja. Så precis. Så är det. Mitt huvudsyfte egentligen när jag fotar natur är väl, det är egentligen flera saker, men dels så kan jag tycka så här att naturen är någonting som vi måste värna om. Och som vi har gjort i urminnes tider så. Men jag menar, det är naturen som ger oss luft. Det ger oss mat. Det ger oss material till kläder, hus, möbler. You name it. Och på ett sätt så tycker jag att tanken och om miljön så där kanske har kommit lite i andra hand. Mm. Så att om jag kan hjälpa till på något sätt att dokumentera fin miljö som den här, som jag tycker då, solnedgångar, blänkande sjöar, närbilder, så ser jag det på något sätt som, det är mitt sätt att bidra till att folk ska, ah, men gud det där var vackert, det här är ju inget man bara slänger en konservburk i, eller ja, vi måste ju vara rädda om det här, det är ju den enda miljön vi har. Ja. När det gäller nakenfotografering så handlar det ju om så mycket mer än om att bara vara naken. Det här är ett väldigt laddat ämne. Det är många som har åsikter och det finns många fördomar om både mig och modellerna. Många frågar, varför måste det vara naket? Ja, varför inte, svarar jag. Jag tycker att det är viktigt att kunna visa upp en naturlig människa med fel och brister i all sin glans liksom. Särskilt idag när de flesta bilderna i media är hårt retuscherade och manipulerade. Vad ger det för en bild att leva upp till? Det fascinerar mig att vi alla ser likadana ut utan kläder. Visst, vi har en mångfald av variationer, men utan kläder så är vi alla lika och all maktutövning försvinner. Vem kan se på två nakna personer vem som är rik och fattig eller professor och industriarbetare eller homosexuell, heterosexuell, troende eller inte troende och ja, så vidare. Sen så tycker jag självklart att människokroppen är otroligt vacker. Jag går ut med att jag söker folk i alla storlekar, från alla kulturer, olika religioner, samhällsklasser och så vidare. Sen är det tyvärr svårt att få folk att ställa upp och känna sig bekväma.
Ja, men du har väldigt fina binder här framför dig eller oss som vi ska prata lite om idag. Mm. Men vi ska faktiskt, eller jag har lite tankar kring det här med, du fotar ju naket. Mm. Och det är ju känsligt. För man förknippar ju först och främst kanske naken med sexuell natur. Mm. Men du ser inte det på det sättet. Berätta, hur ser du när du fotar naket? Mm. Och varför du fotar naket? Precis. Som du inleder med så är nakenhet, det är förknippat med många känslor. Mycket skam, mycket som du säger med sex och så. Men mycket handlar väldigt mycket om fördomar skulle jag vilja säga. Fot är en som är smal så tycker den som är kraftig att det är fel. Fot är en som är kraftig tycker den som är smal att det kan kännas fel. Det finns mycket i det här alltså som ligger långt tillbaka till våra gener tror jag. Och, alltså hur samhället fungerar och ser på nakenhet helt enkelt. Men för mig så är det väldigt viktigt när man fotar naket att dels att vi har en kommunikation, modellen och jag, emellan. Och den kan pågå ganska länge. Via mail, samtal, sms. Där man vrider och vänder på allting. Och, så att man verkligen förstår hur jag ser på det. Hur han eller hon ser på det. Vad som kan hända med bilder efteråt. Och, alltså det är väldigt viktigt att man känner sig bekväm i det här. Men mitt huvudsyfte, alltid skulle jag vilja säga med det här, är att fota människan. Inte nödvändigtvis kroppen, men människan bakom. Så att ingen av de modellerna som jag har fått förmånen att fota är ju vana modeller och tänker på sin kropp från den aspekten liksom och tränar på det sättet kanske. Och det här är vanliga kvinnor först och främst då. Mammor, det kan vara äldre tjejer och med äldre menar inte jag väldigt gamla utan alltså ja, över 40 så anses man ju kanske inte vara en attraktiv modell längre. Mm. Sådana saker vill jag ändra på. Jag tycker det är jätteviktigt att se det som är vackert i det som är naturligt. Mm. Och det är det absolut viktigaste och de som jag har fotat har blivit supernöjd med bilderna och är jättestolt över dem. Även om man har en bilring eller två eller alldeles för små bröst eller har ett pojkaktigt utseende eller vad det nu kan vara. Så har de tagit det här beslutet och är nöjda över det. Det har ingenting med sex att göra. Det här är ju från en session som heter Skogsrå som finns. Där jag ville gå tillbaks till ja, men myten om vad skogsrået var för någonting. Och då tänkte mig jag som sagt en vild kvinna, rufsigt hår, löv i håret och jordig och skitig och dan och liksom, ja men ett med naturen i stort sett. Mm. Och det här är Nadja som ville vara med på den här sessionen och passa superbra. Återigen ett jättebra exempel på en person som kanske enligt många inte skulle vara modell. Hon har en viss ålder som hon har passerat, 30 liksom, kanske till och med 40, jag vet faktiskt inte, jag bryr mig inte. Men gör ett superbra jobb och hon är nöjd med bilderna, jag är också jättenöjd, jag har fått mycket bra kritik från här. Men som sagt, det finns en historia, det är liksom Nadja, det är inte bara en naken kvinna som står där. Det är jättespännande. Det här är Elinor heter hon. En tjej som har fotat för flera år sedan. Som också bara var jättesugen på att få prova på och fotografera sig helt enkelt. Så att det börjar egentligen med helt vanliga fotosessioner. Påklädda så att säga. Man byter ett gäng kläder och fotar sig i studion. Hon gillade det. Tyckte det var jättekul. Och fick lite blodad tand så hon hörde av sig igen. Och igen och igen. Och så var det ett par olika sessioner som och det liksom klickar mellan oss. Så. Men som sagt, en helt vanlig tjej, förskollärare, har barn. Som vem som helst. Och framförallt att allt naket handlar inte om att män tvingar och alltså
forcerar det här på något sätt, utan det är egna val. Och även om man själv kanske har svårt att tänka sig in i att det är så, så finns det folk som tänker annorlunda. Och det måste man ju förlika sig med, att så är det. Om man vill se mer bilder så besöker man din hemsida som precis, är Emma-foto, eller? Emma-foto.se, ja. Och som sagt, det finns en rad med sessioner där jag fortfarande söker folk som vill vara med. Ja. Och tycker att det vore kul att prova. Så där tycker jag man ska gå in och titta. Det låter bra. Musiken är en stor drivkraft för mig. Det kan stötta, ge energi, hantera ilska, trösta och bara vara helt fantastiskt. Att få den enorma förmånen att fotografera egna idoler och andra duktiga musiker, det är sjukt kul. Det är en häftig känsla att få hänga där på scenkanten och jaga det perfekta ljuset eller den där häftiga posen från gitarristen. Då och då får man kontakt med någon på scenen och en blick eller ett leende in i kameran ger mig en underbar känsla och värme. Det som kan vara svårt och som man behöver tänka på under konsertfotografering är flera saker. Det är ofta häftigt men relativt svagt ljus i och med att det är färgat. Det gör att du måste kunna hantera såväl ISO som slutaren och ljusmätningen på ett bra sätt. Ofta ligger man på gränsen när det gäller slutartider för att få bilder med skärpa. Det hjälper inte heller att artisten ofta far runt, men lyckas man så blir det häftiga bilder. En annan sak som kan vara både otroligt snygg men samtidigt förödande, det är röken. I rätt ljus är den perfekt som bakgrund och skapar häftiga effekter på bilder. Men ibland drunknar artisterna i rök och fotograferingen blir i stort sett omöjlig. Man får inte fotografera med blixt och ofta är det de tre första låtarna som är okej att plåta ifrån diket.